morgon på er. God morgon, god morgon. Du är ju jätteglad. Jag har fått så ut. Ja, du är barnfri. Jag är barnfri, jag har inte det här. Mamma, mamma. Oliver bakom kameran. Ja, hej från England. Det vore jättesjukt om det vore Rasmus när jag hade bytt av under Englandsresan. Eller hur? Bossan har smittit in i bilen. Ja. Han kanske är lika taggad som dig. Mm, kanske. Vi ska ju nämligen, ja, vi tar emot lite. Men jag har ju lovat dig att vi ska åka in till London innan vi flyger hem. Ja. Och handla massor bebiskläder. Massor. Vi behöver inte... Lagom mycket massor. Ja, lagom mycket massor. Ja. Men först innan vi åker så, vi bor ju liksom lite på något spökhotell. Fast ändå jättefint. Ja, och det är mycket ekorrar. Det är mycket ekorrar. Ja, och Jonna har en liten fascination där, så vi ska gå och se om vi kan se några ekorrar. Ja, alltså det är riktigt mysigt. Du är helt besatt, men det är fina djur. Ekorrar, är inte det typ det gulligaste djuret? Jo, det kan de faktiskt. Och snällaste djuret. Visst kan det nog vara det? Ja. Alltså, jag vill ha en liten ekorre. Ja, fan vad gulligt det hade varit. Vi försöker klippa henne. Här är den ju. Här är den. Ja. Här bor de. Det är alltså på riktigt, jag tog skämt stycken på samma gång förut. Men det sjuka är att precis när vi kom hit igår ju, så direkt när jag såg det här, jag bara, här finns det några ekorrar. Och sen så tog det typ en sekund och sen så såg jag en ekorre och sen rörde det sig igen och så var det en till ekorre. Det är en massa. Har du typ som Spiderman fast ekorre sinne? Ja, men det här är typiskt. Alltså hade jag varit en ekorre så hade jag gillat att hänga här. Bossa, kom nu ska vi kolla ekorre här. Ja, jag kommer. Nu är det ju inte en enda jäkel här. Nu blir det ju verkligen antiklimax. Jag har ju hypat upp att jag har sett liksom 5 stycken på samma gång. Det bästa är nog om vi bara står här. För att jag tror inte att de vill hänga med dig så nära. De gillar dig, där, men inte... Det prasslar där uppe. Ser du det? Ja, jag ser det. Alla är tysta och står stilla. Det kommer en. Stå stilla nu. Det kommer en. Ja, alla är tysta och står stilla. Nej, nu skiter vi ekorrarna. Nu åker vi till London. Men alltså, nej, nu är det färdigt. Jo, men blir man inte, känner ni inte att ni mår bra? Jo, men, nu mår vi ju bra. Ja, därför alltså, åker vi nu medan vi mår bra. Passar vi på att åka. Alltså otroligt ju. Ja. Alltså otroligt, verkligen. Åh, men gulliga. Det är de. Åh, min gud. Finna medan du mår. Ja, nu hoppar vi. Nu mår du bra. Nu mår jag bra. Alltså jag känner verkligen så här, Då kommer du kunna köra i vänstertrafiken. Nej, för jag kommer må bra nu. Sen direkt när jag kommer ut på vägen då blir jag just tänk på ekorren då. Ja, det får jag. Tänk på dem. Ja. Hur de hoppar och lurviga svansar och fluffig och bara, äter nötter och nutti. Ja. Hej då korrarna. Ja, det är kaostrafik här inne i London. Alltså det är så mycket bilar och det är så trångt och det är liksom, man ser inte några skyltar vart man ska eller något och GPSen bara säng nu eller så ligger man i fel fil och det är liksom. Vem ville till den här butiken? Du? Nej, det var du som just skulle till Primark. Ja, men jag kan åka till Primark men i en annan stad kanske. Jo, men nu sa du att du skulle till Primark i London. Ja. Nu måste jag ta på mig bältet. Ja, alltså jag svettas så mycket. Vi får försöka hjälpa Jonna. Andas. Bossan, ta det bara lugnt. Ja. Jag tar det lugnt. Vi försöker bara överleva det här. Ja. Försöker bra. Hitta parkeringshus. In, hämta barnkläderna. Snabbt ut. Ja. Snyggt. Och så käkar vi korv. Trummar du? Jävlar Oliver! Jumbo hotdog! Men filma korven då? Ja, men jag gjorde det. Ja, men fick du, zoomade du in? Nej, jag kan inte zooma in mer. Ja, det är Jumbo hotdog. Det finns korv här. Ska du hoppa ut en snabbis eller? Hinner du? Nej, det blir svårt.
Ja. Vi kan gå tillbaka dit sen. 6 pund för en korv, jävel. Ja, men det är en jumbo-korv. Ja, det är i och för sig jumbo. Jumbo hot dog. Vi lever. Ska vi bara hitta Primark då? Ja. Nu blir det nästan så här att du ska köpa så mycket så in i helvete för att det ska vara värt den här resan. Alltså är det du eller jag som kör? Är det du eller jag som har tyckt att vägen hit har varit jobbig? Ja, men jag också tyckte det var lite jobbigt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Okay. Jag hade skitdålig täckning på mobilen på vissa ställen. Hade du också det? Ja, ja, ja. Jobbigt. Ja. Jättejobbigt. Okej, okay, ja, men let's go. Och så fick jag solen i ögonen när vi åkte här in i stan med trafiken. Hur mår du? Ja, inte bra kan jag säga. Tack, tack som fråga. Ja. Nej, men kul att vara i London och se innerstan faktiskt. Alltså det är byggnaderna här. Är, vi har ju suttit såhär. Vänta, wow. Jag fick telefon. Wow. Stör inte. Fan vad äckligt. Det är ju Roger. Tja. Är det någon kabel som blixtrar? Är det Bagges hundar i bakgrunden? Är de inne i spat? Nej, du får ta ut dem. Ja, vi kommer ikväll. Hej. Bagges hundar är i spat. Nu vet jag det första jag ska köpa på Primark. Handsprit. Det var en bit att gå. Då är det dags. Ja, jag hoppas. Du känner att det är värt det. Det hoppas jag. Ja. Tycker du det? Är du redo att gå in och möta en värld av barnkläder på Primark i London? Ja. Vi kollar vad Jonna söker efter. Vi hänger på lite. Vi får se vart vi landar. Varsågod. Aha, en liten pubjörn. Nej. Aha, en liten honungsnall där. Vi ska ha lite saker med får på. Med? Får. Får? Mm. Alltså, nej. Mm. Okej. Alltså, det är säkert några av er som tittar som har varit här. Alltså, fy fan vad stor butik. Ja. Lilo Stitch. Alltså, man ser typ inte stoppet åt något håll. Man blir lite pirrig. Nej, stressad. Vart tog hon vägen? Där borta tror jag. Hallå? Försvinner inte den här? Men har du redan börjat stoppa i grejer? Ja. Oj, det gick snabbt. Det åkte ner något direkt här. Med får på. Det var får. Det känns som jag är bara hennes typ butler nu. Som springer omkring med vagnarna. Har du mer grejer du kommer med? Ja. Alltså de har otroliga gulliga saker med får på. Men det finns ett stickat säck som jag måste ha. Mm. Trevligt. Mm. Kan jag vara där borta? Mm. Vi får se. Nej, nej, vi kollar här först. Mm. Gulligt. Mm. Är det inte det? Jo. Har du hittat något fint? Du bryr dig inte så mycket. Jo, jag tog ju fram en Nalle Puh-dress, men den åkte ju snabbt tillbaka på ja, men alltså, du kan ju inte tycka på riktigt att den var fin. Du får köpa den om du vill. Ja, jag hör det. Ja, du får ett godkännande. Den här var gullig. Vad är det? En björndress. Den här då? Ja, den var fin. Den var söt. Om då väljer jag den då. Det regnar ner grejer där. Nu får du ge dig. De här också. Två, ja. Två stycken. Ja. För att den här är ju när den är nyfödd. Mm. 0 till 1 månad. Men det kommer ju fortfarande vara kallt. Mm. Då. Mm. Så då har man en till. Två.
tänker att Lionel och Luna Bell behöver lite saker också. Det tänker du? Ja. Mm. Det är bra. Hur cool hade inte Lönnis varit i den här? Den där tycker jag faktiskt ska vara. Den var ju ascool! Ja, faktiskt. Ska han köra flygplan med Baloo eller? Det ser ut som något från Luftens hjältar. Men du kan också välja någonting så får vi se hur snyggt det är. Ja, jag valde ju min den där med Nalle Puh, honungspöjken. Varför har du inte lagt i den då om den var så himla för att det var så jävla mycket motstånd. Nej, så mycket motstånd var det inte. Du kanske kom på att den inte var så snygg sen. Jag hjälper till så att du går undan lite. 104, det var inte rätt heller. Det heter Giggo eller? Ja. 122. Det är för stort. 110 då? För lite. För litet. 98, det är också. 116. 116. Ja. Trivs det bra in eller? Brukar hänga ofta. Nice. Den här var ju cool. Ja, men kan du kolla på två stycken? Nightmare Before Christmas. Vad säger du? Vad gillar du? De behöver en varsin outfit till Halloweenfest. Ja, men där kan vi köpa i Sverige. Okay. Jag tror absolut vi hittar Halloween-dräkter i Sverige, älskling. Jag är nöjd med mitt köp alltså. Va? Den är ju perfekt till bebis. Nightmare Before Christmas liksom. Den här var la gullig till Lunis. Den var jättesöt. Ja, ser ut som Santas little helper. Ja. Nu tar vi. Du? Mm. Det börjar bli lite fullt här nu. Ja, men du har ju en också. Jo, men alltså, vi måste få med det hem också. Ja. Mm. Sen är jag lite orolig för tiden. Ja. Att hinna ut till flygplatsen i god tid och det. Mm. Som vi försöker. Ja, om du pratar mindre och jag shoppar mer så vi får det. Mm. Jonna! Vart är hon? Ja, inte vet jag. Det börjar bli bråttom alltså om vi ska hinna ens äta mat. Jonna! Har du sett Jonna? Nej. Ingen täckning här inne. Där. Försöker vi att inte försvinna från varann? Nej. Jag är redo. Ja, då går vi till kassan då. Ja. Hur ska du få med dig det här hem? Just det, vi måste ju hitta en sån. Ja. Väska. Mm. Då ställer jag mig i kassan så hämtar du en sån väska. Men då får ju du ta med dem här om du ska ställa i kassan, eller vad tänkte du? Ja, precis. Aha. Jag tar med dem här. Du hämtar din väska. Jag ställer mig och vid betalningen. Ja, men frågan är ju vart de väskorna finns. Det var ju ganska mycket grejer. Men inte så här mycket grejer var det inte, va? Nej. Så här mycket grejer var det. Ja, det är nog bra sägs. Inte bästa kvaliteten, men vi får med oss skiten hem eller här. Du? Vi var ju färdiga, nu har det ju tillkommit massor grejer här. Ja. Ja, för att väskan var så himla stor så jag tänkte vi måste ändå fylla ut den. Ja, men nu måste vi gå till kassorna. Ja, ja. Mm. Släpper ja. Vi allting här. Ja. Nu är det som det har varit väldigt ofta senaste tiden. Bråttom. Mm. Nu måste vi skynda oss till bilen för att med trafiken en timme minst ut till flygplatsen. Och innan ska vi lämna bil och så vidare och så vidare. Exakt. Väska. Är du nöjd? Jag är nöjd. Du är nöjd? Ja. Bra. Jag är nöjd. Då är alla nöjda. Du är nöjd? Jag är nöjd. Du är nöjd? Ja. Bra. Ner till bilen. Ner till bilen.
Det är lite stress, men fan vad grymma vi är som ens har fixat det här. Alltså hittills har det varit bra med tid, eller inte bra med tid, men vi har hunnit. Ja, men jinxa ingenting nu, för vi har inte hunnit med flyget hem än. Nej. Nu kommer vi av där. Ja. Du åt upp allt, eller? Ja, om man kollar här i påsen så är det ju bara... Ja, det var min bildkort. Dina grejer, om vi kollar här, finns det någonting som är mitt förutom festisarna? Det är ju typ att festisarna i påsen kommer nu, de ser ju typ tomma. Ja, precis, men kolla i allting då. Så ser du att jag har... Ja, men nu har inte vi tid med det. Tack. Bra konsistens. Lite nötig smaken. Mm. Det är inget det är inget samarbete. Nej, men den är... Jag borde ha. Nu är du färdigkissat. Ja. Du har ditt. Vi kommer in. Ja, men det var alltså, det var två personer som gick in. Och sen så var det liksom... Jag så, har inte sett. Så är det inte bara två personer. Då var vi väldigt, väldigt sena. Jag mår illa för att jag... kunna resa. Så det bara spring och stress. Spring och stress. Jag saknar nästan skåpbilar. Ja. Det är det finaste du har sagt! Vad sa du? Har du passet? Japp. Du har mitt pass? Ja. Har du mitt pass? Ja. Har du mitt pass? Nej. Nej, men har du tagit... Ja! Du i min väska. Nu? Men har du tagit med det där bakifrån? Där. Ja. Det är mitt. Det är för. Ja. Jonna. Ja? Har du sett Jocke eller? Han är aldrig här. Nej, men... Du har väl aldrig sett honom i ett sån här rullband? Ja, nu när du aldrig säger det så... Jaha, han köper Nocco eller? Exakt. Ja. Det finns liksom inte att han ens... Jag vet inte ens om han vet hur en sån här rullband fungerar, om jag ska vara ärlig. Vet du ens hur din nya väska ser ut? Det där är det nu, eller? Med den där blåa lappen nu. Där! Snäck! Plötsligt händer det. Okej. Okay. Jag såg Jocke smä. Den är på rullet. Vad är det för idioti att checka in en sån här? Ja. Den här dyra väskan. Alltså den här kostar typ 30 lax. Och sen liksom... Det var kul om jag bara hade skitit i den nu, för han är ju inte här. Ja. Har du varit något? Vad sagt, men du fick ju din Nocco. Var glad. Nu kommer du, va? Jag tappade bort er. Ja, hur är det? Åh, vad bra att du tog den. Ja, jag var nära på att inte göra det. Det var någon annan som tog den först och tänkte, men det där bara, känner jag igen. Jag bara tar det bort, ni bara försvann. Mm. Ja, det var vi som försvann. Ni bara försvann. Ja. Kul att hitta oss. Jag bara vände öga till och sen var ni borta liksom. Ja. Vi går till den älskade skåpbilen. Det ska vi faktiskt. Ska vi jag har saknat den nu. Ska vi krama den? Ja, jag har saknat den. Och barnen. Men den också. Mest bilen. Mest bilen. Nu blir man glad och lycklig igen. Ja, men nu får ni återförenas. Ja, en kram kanske? Nästan som när man ser ekorrarna. Ja, en kram kanske? Det är så himla smutsig. Ja, men du! Så är jag. Säger vi hej då och tack för att ni hängde med oss på lite jobb och resa. Och
jävla massa stress. Så ses vi snart igen. Ja, där kan du ge dig fan på det. Ja, när vi inte stressar lika mycket kanske. Och nu är det färdigt stressat. Ja, nu är det färdigt stressat. Ta hand om er och ha det bäst. Och så har Bosse en sista grej att säga. Ja. Skit på er. Så får jag inte säga. Hejdå!